Tjena tjena, välkommen tillbaka till serien Det bästa med. Den här gången blir det bästa med hösten. Vad tycker ni är det bästa med hösten? Kommentera det, lämna kommentar på vad ni tycker är det bästa med hösten. Det bästa med hösten jag tycker, det måste vara alla löv, vinden, kalla vinden, och sitta inne när det är kallt och regnar ute mycket. Det är så mysigt. Och vara ute när det är mulet på hösten, alltså det är ett av det bästa med hösten. Och tänka på Halloween och sånt, ja, det är nice. Ja, vi ska dekorera sista helgen nu i september. Alltså det är inte långt kvar till vi ska Halloween-pynta. Och då kommer ni säkert få se något här då. Under Halloween, vi får se. Det bästa med hösten är alla löv och, ja, och vinden och det. Ja, så kan vi ta på oss jacka, mössa. Det är så sjukt här med hösten. Ja. Så här, och nu var det bort något här bakom. Sen får man också lite såhär sigkänsla med hösten. Ja, det är rätt vanligt. Ja, det är en sån höstkänsla jag gillar. Ja. Fast då betyder det att julen närmar sig också. Det är Christmas. Det gillar jag som ni såg förra året. Så öppnade jag lucköppning och sånt. Ja. Men det tillhör inte hösten. Nej. Vi ska först höst och sen vinter. Yes. Och sen kan vi höstvlogga också mycket. Det är det ett av det bästa med hösten. För att höstvlogga. Kanske på skogen här borta. Som vi gjorde mycket förra året. Ja. Om man åker nära, ja. Ja, det är lite vad det bästa jag tycker med hösten. Kommentera vad ni tycker det är bäst med hösten. Det bästa för mig det är alla löv, kylan och kläder man kan ta på sig med hösten, ja. Ja, men då får jag tacka för er som har tittat på denna video. Och säga jag gilla, jag kommenterar, prenumerera, sätt på ringklockan och dela. Så hörs vi nästa. Kommentera om ni vill se mer av den här serien. Det bästa med. Så hörs vi nästa. Bye bye. Glad höst. Hejdå.